ju då 4 spårgående grävmaskiner som vi jobbar över hela Sverige med. Och alla Sveriges stora företag som har med järnväg överhuvudtaget att göra som är våra kunder. Och vi har gjort oss ett namn inom järnvägen i alla fall här uppe. Så många, alltså hela Sverige vet ju ändå vars vi finns. Det får kosta vad det kostar vill. Så det är ofta inte priset som styr utan det är kvaliteten. Och här uppe så det är inte så mycket svammel bland företagen utan företagen här uppe, den stora klicken, de gör bra jobb. Man blir duktig på sitt jobb och man tycker att det är roligt att gå på jobbet. Jag var ju alltid varit intresserad av företagen, alltså intresserad av att ha egna maskiner ända sedan jag var liten. Så jag tittar på vissa företag och sett att de här är ju väldigt duktiga på det de gör och försökt hitta deras nyckel i det och så göra samma sak och det har väl jag har lärt mig mycket av fråga och haft mycket samarbeten och hjälp av andra företag. Och det viktigaste tycker jag med företagen är att man inte ska tro att man är en ensam varg utan nyckeln är samarbete med andra företag.